Och pojkar, hallå. Är står ni beredda? Jo, vi tänkte göra en grej för dig också om vi får lov. Ja. Ja, bra. Och nu kommer det handla om uppmärksamhet. Du kommer att få en liten uppgift alldeles strax. Och så sätter vi nu då 100 kronor på spel. För det är lite spännande. Ja, jag är med på det. Bra. Ja. Först ska vi välja ett kort som du säger stopp någonstans. Stopp! Där. Ja. Ta kortet, ja. Titta på det och visa det för kameran också. Bra, och så stoppar du tillbaka det. Och i vanliga fall då, när man gör ett, om man gör ett korttrick, då är det ju upp till oss att hitta kortet. Men så kommer det inte gå till nu. Nix. Men nu ska du faktiskt få hitta ditt eget kort. Ingvar, ja. Jag kommer sprida ut de här korten framför dig med bildsidan uppåt. Ja. Och din uppgift är att sätta ner ditt pekfinger på kortet inom 5 sekunder. Ja, när jag har sett kortet, ja. Precis. Ja, ja. Du letar upp det, sätter ner det, men så snabbt som möjligt inom 5 sekunder. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Säkert? Klara, färdiga, gå. 1, 2, 3, 4 och 5. Det var tiden ute. Kommer du ihåg vad vi sa? Det här kommer att handla om uppmärksamhet. Ja. Jag såg det låg det här. Nej, utan det var ju här. Vi är tråkiga, det går inte att lita på oss. Va? Alldeles osannolikt. Vad härliga ni är, pojkar. Vi gör det en gång till. Vi vill gärna ge en andra chans. Ja, precis. Vi gör så här nu, Ingvar. Ja. Att, för att göra det enkelt för dig så vänder vi ditt kort om. Så vi stoppar in det upp och ner som det enda kortet med baksidan upp. Då blir det enkelt att se. Och fortfarande då 100 kronor på spel. Ett kort upp och ner. Jag sprider ut dem med framsidan uppåt. Du sätter ner ditt finger inom 5 sekunder. Är du beredd? Klara, färdiga, gå. Och det är 1, 2... där var det ju lätt, va? Ja, den här gången var det lätt. Där vann du. Där vann du 100-lappen, eller hur? Ja, om det nu eller, är det kortet. Vet du vad? Det var det värsta. Är du snäll och vänder kortet om? Det var det värsta. Hjärter knäckt. Och där är knäckt. Där tackar vi för oss. Det här är ju fantastiskt. Va? Och tack till dig också. Strålande pojkar. Ja, det är bra. Det är härliga. Jo men!